Ja, men sjukvården, den måste komma alla till del. Det måste vara så att möjligt att få den bästa sjukvården oavsett var man bor någonstans. Och vi har ganska stora skillnader i landet, men vi har också stora skillnader inom regionerna. Och det är jätteviktigt att vi arbetar för att göra vården mer jämlik så att alla får del av den. Och det har ju inte minst den här pandemin visat, att den har slagit väldigt olika i olika grupper, och det är helt orimligt att det ska vara så. För att få bort skillnaderna mellan olika regioner så kan det nog behövas en del lagstiftning som säkerställer att vi alla ska få del av den allra bästa vården och att vi som patienter ska ha möjlighet att välja vård i hela landet. Det får vi ju med öppenvård, men det borde gälla även slutenvård, tänker jag. Ja, men jag tycker att vi måste samarbeta mer om framförallt den högspecialiserade vården. Det får inte vara så att man ställs utanför möjligheter att få den allra bästa vården för att man bor i en del av landet att det just nu inte finns. Så därför så tycker jag det är viktigt att vi samarbetar och att vi bestämmer oss för att den högspecialiserade vården ska finnas på några få ställen i landet men vara tillgänglig för hela befolkningen när man behöver det. För att Sverige som land ska bli bättre på donationsverksamhet så behövs det nog en del insatser. Dels behöver vi arbeta koncentrerat med olika donationscentra och så runt om i landet. Men vi behöver också bygga ut intensivvården. Det kommer att behövas fler vårdplatser på svenska sjukhus för att möta det här behovet. Och det blir en jätteviktig satsning för att vi ska bli ännu mer framgångsrika. Vårt regionala donationscentrum, det kom ju till därför att vi såg att vi inte var tillräckligt bra. Att det var alldeles för få som fick möjlighet att donera och därmed alldeles för få patienter som fick möjlighet att ta emot ett donerat organ. Och det är ju otroligt viktigt för liv och hälsa. Vi var bland de sämsta i landet och genom det här intensiva arbetet så är vi bland de bästa. Och det är såklart vårdpersonalen som har gjort det här arbetet och jag är väldigt stolt men också tacksam för det. Det är jätteviktigt att regionerna kan lyfta fram sina goda exempel och lära av varandra. Det tycker jag också att regionerna gör i allt högre grad. Och med den nya lagstiftningen så blir det tydligare vad som gäller och hur man kan arbeta med det här. Men det är ju viktigt att vi samverkar och samarbetar. Och det kan vi göra genom den här kunskapsstyrningsorganisationen som byggs upp i Sverige. Men också genom att vi samarbetar om den nationellt högspecialiserade vården. Det finns mycket kvar att göra för att öka möjligheterna för människor att få donera och att deras organ ska tillvaratas